Det här är typ fin, fin tyckelse. Ja. Här går vi på isen på. Ja, den står där. Ja, ja, han är säkert 20, men den har frys igen och fästar sig. Det? Nej, han är tjukt. Hallå! Det är han är tjukt. Här går vi på isen då. Här går vi på här då. Det är lite äckligt. Så to sprackarna går ju samman här borta. Sannan stoppar i andra flaken. Ja, men det är bara tunga, ser du? Det är oss runt. Vi märker dem.